7 är klockan. Det är jag som är Jonas. Och det är jag som är Fredrik. Och Martina, Stockholmsvädret idag. Det blir ännu en dag med gassande solsken och nästan 30 grader varmt värme. Men bara fortsätter. Helt otroligt. Det har varit hur varmt som helst. Det här är till dig. Åh, vad fint. Det där är du, det där är jag, det där är mamma när jag fyller år. Ja, det är därför som du vet att det är väldigt mycket blommor. Ja. Men vad är det där för när det är sopor där? Nej, det är paket. Paket? Varför är det paket? Kul, pappa. Jag skojar ju bara. Hej, Mina. Kom in. Han är snart klar. Hej. Tjena, Elin. Hur är det med dig? Bra. Ha? Hur är det med dig då? Jo, det är bara bra. Är du spänd på din födelsedag? Inte. Kram, kram, pappa. Kram. Hej. Elin. Jag ska visa Simon den här nu. Bra, hej då. Inte aktuell längre. Riskmaffia är redan här. Ett stort antal företag i Skandinavien har redan idag blivit utsatta. Så har vi då de andra. De som ni kommer att komma i kontakt med. De som sysslar med lite mer traditionell maffiabrottslighet. Ja, det är Myrna. Bilstölder, prostitution, vapen, droger. Men vi har ett lik på en färja i Värtan. Deras organisation gör dem väldigt svåra att bekämpa. Men det ska vi komma in på lite senare. Ja, det är Hassele. Ja, ja, vi är på väg. Nej, se till att hålla dem kvar ombord. Se till att de stannar kvar. Det här är människor som inte bryr sig om någonting annat än sig själva. Ingenting får stå i vägen för dem. Ett människoliv. Läkare och tekniker är på väg. De flesta passagerarna av, men vi har namnet på dem i grannhytten. Har vi tur är någon av dem kvar. Tullen är informerad. Ja, bra. Då kan vi börja släppa av resten då. Ja, du hörde vad han sa. Du kan släppa av passagerarna nu, men har vi inte vad det gäller personalen. Jag ska bara in och höra med dem. Snederskan, den här kan vi i alla fall utesluta naturlig död. All personal ombord ska höras om de sätter henne tillsammans med honom. Ja, och så måste vi se till att få den kompletta passagerarlistan också. Ja. Och kolla med finnarna, för det här är inget vanligt fyllegräl inte. Ja, det är passkontrollen här. Vi har passagerare från hytten intill här nere. Den ryska. Hon verkar lite nervös. Kommer någon av er hit? Number 1144. And in 1145, there was a girl. I imagine. Did you see what happened? Sehen. Hören. 1145.
Förstår sig. Roland, du behöver en tolk. Tolk? Vad fan ska jag med tolk till? Hon säger ingenting. Förhöret avslutas 13:15 med Ludmila Baranova. Var ska du? Vi behöver en tolk. Jag ska hämta den här ryskan. Har du fått provsvaren? Plast. Men det fanns inga andra. Ja, men det är väl ingen som bryr sig om vad det är för skedar. Det finns ingen anledning att inte göra saker ordentligt. Bara för att ingen här har vet uppskattar det. Har det hänt något? Det måste inte ha hänt något. Bara för att jag inte tycker att Rudas avskedsfest ska vara som ett barnkalas. Det är för att Simon fick Rudas tjänst. Inte alls. Jag har för länge sedan insett att befordringsgången på det här stället är rena lotteriet. Ja, men ta bort dem där. Okej. Okay. Ja, nej, sätt inte tårtspaden i tårtan. Det ska festföremålet göra. Många gånger har jag sagt det. Lägg ner den bredvid det. Ja, och visst, förlåt. Hur kunde jag? Mm. Festföremålet, självklart. Mm. Что? Еще один промах тебе уже спел, понимаешь? Да-да-да, спокойно. Что я могу сделать? Ее освободить надо, потом убрать этих дебилов, ну, мне сейчас очень нужен их хрен. Я занимаюсь этим делом. Это несложно. Устрой там похороны. Это даже тебе подвесит. Фан! Snacka svenska länge ska vi kunna göra. Det här är ju otroligt. Vad fan vill ni egentligen? Han lever! Hipp, hipp! Hurra! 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 Vad, tack ska ni ha. Men det är bara två saker som jag kommer att sakna där nere i Italien. Och det är den svenska sommaren. Så alla ni. Det är ömsesidigt. Vi kommer aldrig att få en bättre chef. Ja, tack så mycket. Du fattar vad han menar. Han du, jag vet mycket väl vad han menar. Är det okej om jag fikar medan du... Jag är rökare. Alltså röker jag. Kan du ge mig lite grann? Visst. Men Roland Hassel behövde en tolk. Galina Valkova. Roland Hassel. Vad handlar det här om? Vi behöver hjälp med en översättning. Så mycket har jag redan begripit. Man hittar en kvinna uppsprättad på färjan från Finland och vi har en ung ryska här som hade hytten intill. Får jag se henne? Va? Kvinnan på båten. Varför då? Har ni inga bilder från brottsplatsen? Ja, ingen för familjealbumet precis. Och vad ni hade никакого контакта. Hon hade ingen kontakt. Hon såg henne bara precis efter avgång. Såg du om någon gick in till henne? Eller hörde du om någon som pratade med henne? А женщина имела контакт с кем-нибудь на пароме или в каюте? Нет, но я там почти не была. Было темно, и машины шумели. Я была на палубе, на свежем воздухе. Ты знаешь, куда вы ехали? Где они сейчас? Я не понимаю, что ты имеешь в виду. Он во месте по подеку. Он тикти интом синхит.
Varför är hon i Sverige? Как зовут человека, который должен был вас встретить? Почему-то приехала в Швецию. Я хотела найти работу. Желательно в ресторане. Анджи, вам приказали это сказать? Он vill bli servitris. Förhöret avslutas 14:38. Ja. För tillfället. Tack för hjälp. Du förstår tydligen inte vad det här handlar om. Tack för hjälpen, men polisarbetet sköter vi själva. Talvar i Moskva. De sista 5 specialinriktade på organiserad brottslighet. 2 utmärkelser. Galina. Nej. Jag tycker vi låter en tolk sköta tolkandet. Hör du, Galina, det är... Är det... I vad fan är alla? Ja, Ahlbergs telefon är Hassel här. Jag söker Ahlberg. Ett ögonblick. Galina. Ja. Finns det inga skedar? Här. Sune, vill du ha dem? Ja, skedar. Ja, ja, men det blir bra med plastskedar. Mindre disk. Ursäkta, vem är chef på avdelningen? Ja, det ska väl vara jag. Ahlberg, det är telefon till dig där inne. Det är viktigt. Galina, jag ber om ursäkt. Om du har information om den här Ludmilla som jag behöver så hoppas jag att du snäller ger mig den. Ja, men jag tänkte ge det till någon som kan hantera den. Jag kan hantera den. Snälla du, jag har bett dig om ursäkt. Okej? Kvinnan på båten var en packåsna. Hon hade svalt kondomer med knark för att ta dem genom tullen. En sprack och hon dog av en överdos. De var tvungna att sprätta upp henne för att komma åt resten. Ja. Ludmilla är också en packåsna. Ja, men formellt så är hon ju bara ett vittne. Så jag måste alltså ha åklagarens tillstånd för att göra en ytterligare visitation. För att göra en kroppsbesiktning, förstår du? Få det snabbt. Ludmilla kan också dö. Bergsgatan norrut. We'll be right back.
Till bilen. 70 går ut med en efterlyst bil som har varit inblandad i en skjutning. Det rör som en skåpbil. Dodge som är ute i färgen. Det är okänt registreringsnummer. Ja, men hur fan kom hon ut? Ja, men hon trodde väl att ni var klara. Det var vi inte. Sa du det till henne? Nej, men vad fan? Hur kom hon ut utan att någon jävel reagerar? Ja, vi ska ta och sätta myrna på det där. Men just nu så vet vi bara inte. Nej, vad fan vet vi? Nils? Ja. Ja, Ludmila Baranova kom med båten från Finland i morse. Sju andra ryska kvinnor köpte biljett samtidigt. En var den döda i 11.45. Inga returbiljetter. Vi har gett namnen på de andra sex till rederierna som går på Ryssland, Finland och Estland. Och bett dem informera oss ifall det är någon som köper returbiljett. Vad har du gjort här? Ja, så vi har... Bett dem informera oss. Bett dem? De ska rapportera. Det är deras förbannade skyldighet. Men bett dem? Vad fan är det frågan? Ja, rättsmedicin ska ha hört av sig. Och ryskan på båten, hon avled av massiv överdos. Alltså inte av knivskador. Och massiv överdos, det får inte dig att tänka på något. Jag har lyst vännen. Skickat ut signalement på ryssarna. Och sjukhusen ska rapportera om de får in några skottskador. Så vi vet alltså inte ett jävla dugg. Jag har skrivit ner en redogörelse. Bra. Bra jobbat. Tack. Vi ses. Du, när åker du? Hur länge blir du kvar här med de här, med dina föreläsningar? Det är ryssrelaterat och hon är expert på området. Det vore väl dumt att inte utnyttja det. Nej, det går inte. Rådfrågan är. Men använder han i aktiv tjänst? Nej, nej. Alltså, utredningen skulle bli mycket effektivare. Jo, det tror jag säkert. Men bara pappersexercisen och klirarna upp. Det skulle ju ta flera veckor. Byråkrati får aldrig hindra effektivt polisarbete. Så sa alltid du det. Det där tycker jag var oschysst. Jag citerar bara. Ja, det tycker du ska sluta med. Tack, Rocken. Ruda, han var väldigt omtyckt. Nej, men bryr du inte om det där? Sune snackar en massa skit. Jo, men det ligger någonting i det. Och jag vet av mig tusan inte hur jag ska kunna bli en bättre chef än Ruda var. Det blir du aldrig. Du blir lika bra, det räcker. Jag lovar, jag ska prata med Galinas chef. Det är redan på gång. Sergej, jag textil ju больше после. Галина, это не имеет никакого значения. Ты там, чтобы учить, информировать, а не принимать участие в активных действиях. 5 лет, и мне тут сидит какой-то справочник. Галина, это не обсуждается. Понимаешь, это приказ. Если ты ему не подчинишься, я тебя отзову назад немедленно. Вы не понимаете. Он здесь. Сергей, он здесь. Галина, я сказал нет! Han sa ja. Бра. Eller? Ja, visst, det är ju bra att din chef är positiv, men det svenska regelverket är nog lite krångligare än så. Men jag lovar, jag ska ta tag i det här, för byråkratin ska inte förhindra effektivt polisarbete, som vi brukar säga. Välkommen hit. Tack. Ja. Ja. Önskelista. En hund, en kamera, en ponny, Barbie-soffa, treklackskor, Adidas-byxor, en Barbie som blåser bubblor. Är det ingenting mer som du önskar? Nej. Är du säker det? Mm.
Men du förstår, lilla vän, att om jag köper från den här listan, då är det... Då blir det liksom ingen överraskning, förstår du? Det gör inget. Inte? Har du någon barn? Nej. Varför inte då? Elin. Men det jag jobbar med, det är svårt att ha familj. Varför är det svårt? Det är väl polisprinsess som pappa? Det är lite annorlunda med det jag jobbar med i Ryssland. Är det så illa? Det har blivit så för mig. Det är ett högt pris att betala. För högt. Vilket har blivit högt? Det är fruktansvärt. Vad har blivit fruktansvärt? Det är så fruktansvärt att du är så fruktansvärt nyfiken. Det är fruktansvärt jobbigt, förstår du? Ja, som ni vet. Kvinna, 166 centimeter, 58 kilo. Skjuten med 12 skott, varav åtminstone 5 var direkt dödande. Har inte du redan tröttnat på det än? Ja. Nej, hon har en väldigt bra kondition. Hallå, kan ni vänta ett ögonblick med det? Tack. Okay. Ja, lycka, smitning. Magsäcken helt tom på mat. Däremot så hittar vi 12 kondomer med rent heroin. Värde på gatan, cirka 500 000. Ja. Inte undra på att de försökte få ut henne. Nej. Men varför skjuta henne? Det här är hennes tillhörigheter. Vill du något så är det bara att ropa. Så kommer jag rusande, det vet du. Jag har också bra kondition. Den svarta madonnan. En ikon. Svart. Hon har varit vit men blivit svart av att ta på sig alla synder och sjukdomar som de som tillbett henne haft. Hon har en helande kraft. Inte den här gången. Först kommer hon inte av båtjäveln. Sen snackar hon med snuten. Och så skjuter ni bort en halv jävla miljon. Чего тебе делать ты? Ну сам знаешь, ты же видел, мы ничего не могли сделать. Да. Да. Что бы вы могли сделать? Кончит хасла. Se till att ställa upp den här skiten nu. Obrach! Det var någon av de här som körde. Gud, jag kan inte ta in alla de här bara för att de har varit straffade. Inte? Det var någonting med ögonen. Jag har träffat honom förut. Ludmilla gick inte ut genom stora entrén. Jag har tittat på övervakningsbanden. Hur gick det till? Jag vet inte, men jag har beställt upp banden från de andra inutgångarna. Vi får se. Ska vi börja? Sune har inte kommit än. Ja, vi kör utan honom. Han suger på en giftpinne någonstans. Så glöm gudfadern, glöm blodsband, heder, ära finns inte här. Riskmaffia består av olika ligor, tusentals kriminella gäng, alla mot alla. Många av medlemmarna är gamla KGB-agenter, officerare, före detta Afghanistan-veteraner. De har tillgång till obegränsat med vapen och är totalt skoningslösa, till och med mot sina egna. Ursäkta, förlåt. Ett barndop. Ledaren för ett prostitutionssyndikat hade samlat sin familj och sina närmaste i centrala Sankt Petersburg. En rivaliserande liga ville åt marknaden. 22 döda.
Ska jag tycka synd om honom, är det det du menar? Det är bara bra att de tar livet av varann. Käften! Låt henne fortsätta. Nio av dem var barn. Jag tror inte de var särskilt tungt kriminellt belastade. Inga långa utdragna krig alltså. Bara en samlad aktion. Totalt övertagande. Det är så de gör. Ett annat övertagande i Moskva för 5 år sedan. Jag var först på plats. 14 döda. Civila. Barn. Bespridiel. Gränslös hänsynslöshet. Ett mikroskop. Man tittar på små saker, alltså saker som är så små, förstår du, så att man ser dem inte annars. Kan man inte spela med? Nej, det kan man inte. Alltså, man ser sånt som ingen annan sett, så blir man berörd. Precis. Det värsta är väl att man måste ha frack. Vadå? På Nobelmiddagen. Ja, nej. Inte pristagarens far. Inte? Nej, då. Släpp. Det hade du inte. Släpp. Idiot, jävla! Men släpp! Nej, det här är inte bra. Det kommer aldrig att gå. Jaha, pojkar. Hur går det? Är ni klara snart? Ja. Nej, halvvägs snart. Kom igen! Du, är en advokat här. Han vill prata med dig. Säg att jag kommer strax. Ja. Släpp ut jäveln! Släpp slut jäveln! Släpp slut jäveln! Släpp slut jäveln! Släpp slut jäveln! Lilja Kai, alias Kajan, 71-06-04. Dömd första gången 85 för grov misshandel. Sen rullar det på här. Vållande, olaga hot, utpressning. Det låter som en politiker. Han måste ha någon över sig. Någon med hjärna. Alltså, ja, då sprack den turin. Har han familj? En flickvän. Eller han hade i alla fall för ett år sedan. Adamsson, Charlotte. Är det något bus han brukar vara ihop med då? Du, vi hade en vikkastor här som figurerade i utredningen om olaga hot. Kastor? Har inte jag haft med honom att göra förut? 4 år sedan. Vapenhandel. Men han kunde inte bindas. Vapenhandel? Bra, Pelle. Öppet alla dagar. Utom idag. Han kanske visste att vi skulle komma. Jag visste inte att Kasta var synsk. I Ryssland behöver fler och fler poliser en liten extra inkomst. Det här är inte Ryssland. Nej, inte än. Charlotte har inte mer nu.
fan kunde snuten veta att det var du? Jag vet inte, men det höll ju inte. Jag menar, de är ju... De har tagit in Galina Volkova. Ja. Vem är det? Rysk snut. Ja. Ja. Helvete! Bra. Du har span på det. Det går. Om det här påverkar planen för nästa vecka så ligger du jävligt illa till. Bara för att de har släppt dig så betyder det för fan inte att de har glömt bort dig, din jävla idiot! Du måste försvinna. Nu! Källaren är 500 meter lång. Jag kommer ut på andra. Håll käft! Kan du sluta slå honom? Jag sa bara att du behöver väl inte slå honom. Alltså, du ska väl inte säga någonting? Va? Du är skön att ta på din tjej, Kajan. Jag vet ingenting. Lägg av, Strand. Hon vet ingenting. Det är säkert. Någonting vet hon väl. Nej. Eller hur? Nej. Kan du kolla på Eurosport medans? Vi sticker sen. Så mycket skit som jag fick ha ledning från den här maskeraden. Då är det bäst att ge något. Vi har ett span på. Hans advokat anmälde oss för tjänstefel. Jag var tvungen att be Kajan om ursäkt personligen. Kajan är en småbus. Han har ingen advokat. Jo, han har en nu. Vem fan har fixat till det? Nej, jag har något ni måste se. Vem fan är det där? Ja, det är någon härifrån. Kan vara vem som helst av 2000. Men pappa, hur många gånger ska jag titta på det där? Många, men inte nu. Godnatt, min älskling. Vem är du tittar på? Ludmilla heter hon. Hon ser snäll ut. Ja, det. Det är hon också. Var är hon nu? Är hon död? Ska den här ha, kanske ha en liten godnattkram också? Jag döpte honom till Simon. Ja, så fick du denna Simon? Nej, jag fick ryggsäcken av Simon. Vem fick du Simon av? Vet inte riktigt. Alla paket kom nästan samtidigt. Kom nu, älskling. Nu måste vi gå och lägga oss. Här. Där. Speglingen i vattnet där. Kan du få fram en klarare bild av det? Vad har du gjort med fingret, Rolle? Har du fastnat avtrycken? Min dotter studerar medicin. Tror du att du kan göra en klar bild av det? Klar och klar. Det beror på vad du menar med klar. Jag har sett att jag kan känna igen vem det är. Om det där är någon som du inte känner så kan jag inte hjälpa dig. Nej, den risken tar jag. Men när kan du vara färdig? Om ett tag. Bra, då ringer jag dig om ett tag. Och du, kolla resten av bandet också. Så se om du hittar något på handen som knuffar ut henne. Jävligt bra, Castor. Vi kanske kommer att behöva dina tjänster igen.
Så du har alltså inget på lager? Va? Nej, nej, just det. Okej, okay. Jag kommer tillbaka, du vet. Tjena, Hasse! Det var inte igår. Du har bytt upp dig, ser jag. Har Simon slutat? Carolina, det här är Castor. Hej, Gunilla. Trevligt att träffas. Hassels vänner är mina vänner, som jag brukar säga. Vad vet du om såna här? Ingenting. Varför frågar ni mig? Du har inte ens gjort lumpen för klen. Varför frågar ni mig det? Tjafsa inte nu. Vi frågar alla såna som dig. Jag är inte en sån som mig. Jag gjorde en dumhet en gång, men jag har sonat mitt brott. Betalat min skuld till samhället. En gång. Helt rättvis. Du ska inte ha ett par nya dubbdäck. Det är lag på det nu, vet du. Inte i juli. Du får ett bra pris. Det tror jag säkert. Är det någon där inne? Nej, inte vad jag vet. Skulle det vara det? Då så, då ska inte vi störa dig längre. Men slå en signal om du kommer på något mer. Det vet du. Och vad var det där? Det är något på gång. Exakt, men varför åker vi härifrån? Vi åker inte härifrån. Hur mår du egentligen, Sune? Nej, det är bra. Jag ska bara hämta provsvaren och ska prata med någon doktor. Så. Jag väntar här. Okej. QP på en större folkhögskåp. Erik Urban, Filip 844. Erik Urban, Filip 844. Erik Urban, Filip 844. Ett ögonblick, jag håller kanalen öppen. Ringväg. 7023 7012 här, Pelle. Bra, Pelle, du, vi har fastnat. Häng på, det kommer en blå folkariktning Zinkensdamm med större skåp. Erik Urban, Filip 844. Häng på den snabbt som fan. Ja, tyvärr du, jag är helt ensam här. Ja, men du ska bara hänga på. Vad är det för några? Ja, jag har ingen aning, vi får inte tappa dem nu, annars kommer de undan. Kan du inte ta någon annan? Jag måste ju vänta på Skulle här. Skit i det, spik nu. Vad
Vad gör ni? Ja, tänk vad mycket man kan göra med däck, va? Skyddsmatter, gungor, badringar, bränsle. Fast det är ju en sån jävla obehaglig lukt. Fast det ger en otrolig värme. Jag sa inget. Jag lovar, inte ett ljud. Ja. Точно. Избавьтесь от него. Jag sa inget. Jag sa inget. Snälla. Inte ett ljud. Bra. Sköt om det. Till 7023. Rolle, hör du mig? Ja, 7023. Rollan här. Vad händer? Inte mycket. Folkarna har precis svängt in på parkeringen på Östgötagatan. Vad ska jag göra? Vad gör de? Ingenting. De bara står där. Ja, vi har kommit loss nu. Vi börjar röra på oss. Vi är där om 3 minuter. 7023. Kalla in alla. Ja, jag vet att det är semester. Men jag struntar i honom. De ska bara in. Skåpbilen ägs av Astrum Frakt och Spedition i Sickla och anmäler stupen för en vecka. Vad säger han då? Han var inte det vi trodde. Vi har missat honom. Han ska bara in. Sprit i våra infiltratörer att vi lättar på plånboken. Det är alltid någon som känner honom som har ont av stålar. Rolle, vad händer egentligen? Hur är det med Pelle? De vet inte än. Jag måste ju veta vad som hände där ute. Förlåt att jag frågar. Kommer han att klara sig? Vi gör allt vad vi kan. Jag visste inte att det var lyst. Nej, men någon jävla skit var det väl med den, eller hur? Det var ju ingen rutin alltid. Alltså, att uppmana en kollega att följa efter personer som du misstänker samman med den ryska maffian. Det är en rutin. Det är någon jävel som läcker. Han var ensam och du visste om det. Ja, varför var han det? Varför i helvete var ensam? Var fan var du någonstans?
Försök inte. Felet var ditt. Bara ditt. Kolla, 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 kolla! Så. Roland, kom igång. Roland, hur är det med honom? De gör vad de kan. Det är ju inte klokt. Utan fan, det är inte klokt det här alltså. Några journalister och Virena har ringt. GT väntar där inne hos dig. Ja, jag vet. Tjena, GT. Du är mor som en prins, ja. Här har du Kajan. För 5 000. Jag visste inte att du hade humor. Det är inte läge för det, du. Kolla, kolla Mona, min babes. Vi kallar henne för Mona, kan du gissa? Du, Mona, Mona, fattar du? 4. Upprepa aldrig dåliga skämt. Publiken tröttnar. Du får 1 000. För fan, kom igen nu. 900. Det här är stort, han är ju efterlyst, för fan. Mm. 800, du behöver det. Galina. 1 000 sa vi då. Men kom igen nu för fan, jag behöver honom, mannen. Arberg, här är Kajans nya adress. Vi sticker dit direkt. Ring in till Simon och ge honom den. Jag är så trött på att vara 5 minuter efter hela tiden. Ja, här ser ni. Det är det bästa jag kan få fram. Det kan vara vem som helst. Ja. Man kan faktiskt inte göra guld av kattskit. Det är inte mitt fel. Era kameror, de är helt kass. Ja, det var värt ett försök i alla fall. Tack ska du ha. Men du, jag hade lite tid över så jag gjorde som du sa, kolla in den där handen. Ja, bra. Men det är klart, det kan vara svårt att identifiera någon på en hand. Inte alltid.
Det är ingen fingeravtryck precis, men jag har ändå fått fram ett schysst signalement på honom. Honom? Ja, inga tjejer jag känner av sån där klackring. Åh nej, Ahlberg. Rolle, var diskret. Du! Aj! Men du förstår inte att... Nej, det har du jävligt rätt i. Passa nu på att be grannarna att de klipper gräsmattan åt dig. För du kommer att bli borta jävligt länge. Alltså ingen polis längre. Det här är ett grovt kriminellt svin. Jag vet inte var Kaj är någonstans. Det har jag redan sagt. Ja, förlåt. Får jag säga Charlotte? Jag beklagar, men Kaj är död. Skjuten. Jag är hemskt ledsen. Jävla Strand. Du tror att det är Strand som har gjort det? Ja. Jävla Johnny. Men varför då? Han var så förbannad för den där jävla ryskan som var skjuten. Ja. Men fan, Kaj körde ju bara. Vet du var vi kan få tag i Strand? Nej. Han skulle flytta. Kaj, sa han. Det var något med snuten var efter honom och nu var Johnny rädd att det skulle sabba någonting. Sabba, vadå? Jag vet. Något nästa vecka. Vad händer nästa vecka? Jag vet inte. Var Charlotte? Du måste ha ringt fel. Lägg på, Kaj! De är här! Lägg på! Kaj, dumma! Jävlar! Ja. Din jävla... Jaja. Du kan ju ringa om du kommer på något mer. Eller nej, det kan du ju inte. Men du kanske kan... Ja, du kan ju skriva. Skriv ett kort eller någonting. Ja... Jag vet att vi alla är chockade och förbannade över Ahlbergs eventuella inblandningar. Men jag vill betona att han ska höras. Och han ska behandlas som vilken annan misstänkt som helst. Är det uppfattat? Vad har vi på Strand? Strand Johnny. Född 60, svensk. Rån och grov våldsbrottslighet fram till mitten av 80-talet. Torped åt en liga. Som gjorde affärer med skrotmetall med Ryssland. Mm. Efter sista vändan inne så flyttade han dit. Mm. Talar flytande ryska. Inga anteckningar om att han har flyttat tillbaka till Sverige. Han är här. Han var på Castors verkstad när Gardina och jag var där. Ja, men vi tar in Castor igen. Och så lyser vi den här Strand. Mm. Alina, då får vi ut av det här. De använder sig av Strand för att han har kunskaper om Stockholm. De har riktat in sig på en specifik del av den kriminella marknaden. Och de håller på att ta över den. Vad är det som händer nästa vecka då? Kolla upp alla kända grupperingar och se om det är någon som har något på gång. Och ta hjälp av de andra avdelningarna här i huset. För vi kommer att behöva all hjälp vi kan få.
Anita Ahlberg. Tyvärr, jag pratar inte med fler journalister. Bra. Vad är frågan om? Roland. Käften. Du svarar på direkta frågor, inget annat. Vem arbetar du för? Jag kan inte säga det. Vi vet att du arbetar för Johnny Strand. Var hittar vi honom? Att du var en snobb, det visste jag. Men att du var så jävla girig, så jävla kåt på pengar. Vad fick du för Pelle? Va? Vad tar du för att sälja en kollega? Svara, ditt svin! Inget. Ludmilla. Hon blev bara 23 år. Hur mycket fick du för den slakten? Snälla Roland, jag känner inte dig och du känner till mig fan inte mig. Strand planerar något för nästa vecka. Vad och var? Jag vet att jag... Men du måste berätta för oss. Vad händer nästa vecka? Jag vill berätta, men det är inte som ni tror. Nils, det som är gjort är gjort. Det kan vi inte göra någonting åt. Var hittar vi Strand? Ludmilla är död. Pelle kanske dör. Nästa vecka dör antagligen fler. Du har chansen att stoppa det. Du måste berätta för oss. Jag kan inte. De vet att jag sitter här. Om jag berättar så... Förhöret avslutas 16 juli. Han mår illa. Han mår illa var i samma rum som du. Sådana som du borde fan inte få leva. Ja, jag har väntat här ett tag nu. Jaha. Hult, MC-gruppen, du hade ringt. Ja. Har någon av MC-gängen något särskilt för sig nästa vecka? Hur så? Jag håller på med en utredning där jag behöver få veta det. Ja, men att om MC-gängen hade varit inblandat i attentatet mot Pelle Pettersson, då hade vi vetat det. Det var alltså inte det jag frågade. Jag frågade dig om något av MC-gängen hade något särskilt på gång i nästa vecka. I Stockholm? Nej, på Grönland! Brick och grabbarna har ett summerparty med sina brödarklubbar helgen. Brick? President för Hammer MC. En farlig jävel, honom ska du passa dig för. Men vi har läget under kontroll. Så att om ni planerar någonting eget, lägg ner. H-A-banditerna då? Det är ingenting du behöver bry dig om. Rolle, kan jag få några ord med dig? Nu. Tjena. Ja. Tack så hemskt mycket. Tänk på vad jag sa. Brick är min. Hur fan visste de om att du skulle gripa Ahlberg? Ja, var får journalister alla sina tips ifrån, hör du? Säg av! Det är ett jäkla liv på dem där uppe. Dålig PR, allmänheten syn på kåren. Och det är jag som får ta på mig all den jävla skiten. Ingen annan. Du skulle bara veta hur mycket som krävs när man inte är först ansvaret. Jag har en lineup som gav oss en anmälan. Inte mycket mer. Jag har en riskpolis i min tjänst som inte klirade uppåt. Jag har en polis som ligger i koma och en annan som sitter i arresten. Och så har jag det här. Inte dåligt för den första veckan.
Kaffären i parken såg ut som den ville hem. Hennes tillstånd är oförändrat. Läkare pratar inte gärna om under, men mellan raderna låter det som om de hoppas på ett. Albers fru blev misshandlad igår i sitt hem inför ögonen på sin dotter. Om inte Alber har sagt någonting tidigare så lär han nog inte göra det nu heller. Ja, det är den här veckan som det händer någonting. 7 dagar. Vad har vi för tänkbara mål? Ja, Bogdan Ilić fyller 50 på torsdag, så hela juggemaffan kommer antagligen ut till firandet i villan på Smådalarö. Ja. African Convention invigs på fredag. Leo Macabo invigningstalar, och det är väl troligt att han har sina kompisar med sig. Var någonstans? Sollentunamässan. Ja, och så Märsta då. Det är här med MC som samlar sina brödraklubbar till helgen på gården. Ja, sen kan det finnas 100 möten vi inte har en aning. Rolle, Charlotte, Kajans tjej. Någon ringde in och sa att det var ett jävla liv i lägenhet. Kan ni kolla det? Okej, kom. Polisen! Lägg er ner på golvet! Vi kommer in! Jag har hittat henne! Annars hade du inte haft det där pappret. Det är ju inte säkert att Rolla har gjort något fel. Nej, men det är en utredning ska visa. Jo, visst. Men det kan ju tänkas att det var lite överilat. Va? Du har ju haft väldigt mycket nu på den sista tiden. Det var ganska rörigt. Du har de här provsvaren som du väntar på. Har du? Ja, vad säger du då? Du har alltså inte märkt att jag inte har rökt på över 24 timmar. Jo, faktiskt när du säger det så... Ni har pikat mig för min rökning varenda dag så länge jag kan minnas. Och när jag äntligen lyckas sluta, ja då märker ni inte ens. Om det är någonting ni kan reta er på hos mig, så finns det ingen anledning att bry sig om mig överhuvudtaget, eller hur? Den enda som... Den enda som har brytt sig om mig på den här arbetsplatsen, det är Pelle. Men du är inte säkert att han överlever. Jag tänker ta och sjukskriva mig nästa vecka. Ja, självklart. Men du kommer väl tillbaka? Och ja, så ta inte ut någon glädje i förskott. Men är det ingenting jag kan göra? Det blir bra, så är det lugnt. Ja, de gjorde han ingenting. Ja, vi åker hem nu. Ja, men det är bra med henne. Hon har inte sagt ett ljud sen dess, men... Det blir bra. Vi vill hem till huset. Thank you.
Jag pratar med din chef. Jag kan förklara det. Jag förklarar det för honom. Han väntar hem med första bästa plan. Simon, vänta lite. Nej, det finns ingenting att diskutera. Galina har ingen jurisdiktion här i Sverige. Hon är en beväpnad privatperson som deltar i en polisutredning. Det är ju för fan fullständigt oacceptabelt. Men Simon... Nej, inga män, inga någonting. Ska vara jävligt glad att jag inte burar in dig. Får jag ditt vapen? Nej, men Simon, för fan. Om hon tar ett steg tillbaka, vi kan behöva henne när vi förhör Ahlberg. Ahlberg, han har tagit liv i oss. Hej Simon. En granne såg två män i morse, hon kommer ner till stationen sen. Det är de. Han hängde sig. Vem gjorde det? Vad snackar Ahlberg ni om? Simon, jag kan inte åka nu. Du inte bara kan, du ska. Och jag hoppas att det är det sista jag ser av dig. Jag visste att din chef, Simon, skulle få veta förr eller senare. Jag hoppades att han kunde hitta på något. Han har inte det utrymmet, inte nu. Vad händer med dig när du kommer hem? Jag får göra skitjobb ett tag. Inget värre? Nej. Jag tar den. Vilka är det? Maxim och Jelena. Min familj. Du hade ingen familj, så. De är döda. Jag ville inte säga något när din lilla Elin var med. Hon är väldigt söt. Tack. Det är Jelena jag bär på sista bilden i mitt föredrag. Det är för att jag inte vill glömma. Maxim och Jelena väntade på mig på en restaurang. Jag var försenad. En vapenliga hade samlats på samma ställe. Mannen som sprängde restaurangen. För 2 år sedan hörde jag talas om honom för första gången. Inget namn, inget foto, bara någon alltid i bakgrunden. Som ett spöke. Jag hörde att han åkte till Sverige, så jag... Jag skaffade mig den här föreläsningsturnén. Nu har jag ett ansikte och ett namn. Strand. Så här nära har jag aldrig varit. Jelena skulle ha fyllt 10 år i år. Jag kommer att ta honom, Galina. Jag lovar dig. Det har varit trevligt att arbeta med dig. Ta hand om dig. Detsamma. Thank you.
stabil, men han är fortfarande sövd. Myrna, Myrna. Goda nyheter. Pelle har vaknat. Han kommer att klara sig. Va? Jag hörde det. Jättebra. Sune. Pelle. Pelle har vaknat. Jag pratade med Gullan i telefonen. Vad är Galinas? Hon är mordkopplad. Man har hittat skåpbilen som Pelle har kapat. Ensam. Nej, men lägg om! Fan! Som vi redan vet så ägs den av en George Aston. Han har en speditionsfirma ute i Sickla. Inte en kilometer därifrån skåpbilen hittades. Jag gjorde en slagning på honom och det tog upp en hel del matnyttigt. Bäst av allt, Aston dömdes 85 för att ha gömt en rånare och hjälpt honom fly till Finland. Gissa vem? Strand. Bra jobbat, Myrna. Sune, kolla upp allting vi har på Aston. Myrna, du följer med mig till Sickla. Jo, din man har... Jo, jag fick ett brev från din man. Och han måste ha skrivit det här strax innan. Ja. Vet du vad ryssarna har för planer? Var de kommer att slå till någonstans? Jag förstår om ni är rädda. Men jag tror att din man ville att du skulle berätta. Han skriver att jag skulle söka upp dig och att då skulle jag komma och förstå. Varför? Han ville att du skulle förstå varför han hjälpte dem. Räcker väl nog att se på oss. Nils trodde att om han bara gjorde allt de bad om så skulle det skydda oss. Men du hade tydligen en bättre lösning. Ursäkta. Ja, det är Hassel. Gratulerar till framgångarna. Du har gett mig en hel del extra jobb, vet du det? Vem är det? Nej, men jag kanske har överskattat dig. Kan du verkligen inte lista ut det? Strand. Bravo. Du är ganska lika varandra, du och jag. Har du ringt upp mig för att småprata, eller? Nej, men eftersom du sitter och fikar med Anita så tänkte jag göra dig uppmärksam på en skillnad mellan dig och mig. En avgörande skillnad. Vad fan är det du vill? Skillnaden är det att jag är mycket bättre på det jag gör, för jag har inget att förlora. Men det har ju du, vad jag förstår. Och i det fallet så är du lite lik din kollega Ahlberg. Ahlberg är död! Ja, jag hörde det. Men du är ju en mycket bättre polis. Men det är klart, Galina är ju också en bra polis. Men det hjälpte inte hennes familj ett dugg, om du förstår vad jag menar. Jag kanske ska åka och hälsa på Elin och Virena. Du, jag måste sluta nu. Tänk på vad jag sagt. Ursäkta oss, vi tog fel. Min älskling, vi ses snart. Du. Misstänkta Strand, Johnny och Lilja Kai synliga i Sickla. Begär förstärkning. Tre andra gick in till Aston för knappt 20 minuter sedan. Paketen är på väg. Till 71 misstänkta synliga. Var fan är ni någonstans? Vi är där om en sekund. Avvakta. Okej. Kör inte in på torget.
För sent, vi är redan där. Roland Hasse. Kom fram! Kom fram när jag ser dig. Håll händerna så jag ser dem. Kom igen. Blev Elin glad när hon fick tillbaka till räven? Ha? Kom hit. Om du inte låter mig gå nu så trycker jag på den här knappen. Då sprängs Elin i småbitar om 3 sekunder. Ja, du kan ju förstås chansa att hon inte är nere i närheten av räven. Simon heter den, va? De såg jävligt tajta ut, tyckte jag. Tror du att din familj klarar sig bara för att du flyttar dem lite? En jävla fitta. Kontakta bankgruppen.
Du, jag kommer att ta dem. Jag lovar dig. Du. Strand och en till kommer undan i Sickla. Två kollegor svårt skadade. Vad fan är det som händer egentligen? Ja. Vad gör vi nu? Nej, du gör ingenting. Jag kopplar bort det från utredningen. Vad snackar du om? Ja, du hör vad jag säger. Du är i form, ta semester. Det här har ju blivit alldeles för personligt. Vad är det för skitsnack? Virena och Elin är ju säkra nu. Ja, men det spelar ingen roll. Du får inte arbeta vidare längre. Omständigheterna kring skotten mot Pelle ska utredas, och så länge den utredningen pågår så är du avstängd från yttertjänst. Jag ska ta Strand. Nej! Du ska ta och åka hem. Du har semester från och med nu. Det är en order. Jag ringde MC-gruppen, men alla var ute. Visst, som jag blev glad när receptionisten sa att du visat intresse för de här gängen. Om jag inte tar alldeles fel så är det här hammerkillen. Igen. Vadå igen? Ja, du vet den här stora killen du såg ner hos mig. Ja, smitningen. Eller det som skulle se ut som en smitning. Han blev ju mördad. En hammermedlem mördad? Ja. Eller vad han gör här nere, det är en gåta. Han ska ju begravas idag i Ängelholm. Kom tydligen därifrån. Om kroppen är här, vad finns det i kistan? En människas dagar är som gräset. Hon blomstrar som ett blomster på marken. När vinden går över det, då är det inte mer, och dess plats vet inte mer av det. Men Herrens nåd vara från er. Ja, men se till att få bort de där cyklarna nu. Har du Hult? Ja, ja, någon lockade upp den här killen och dödade honom. Vad är det med det då? Ja, du frågade bara om det var någonting på gång i Stockholm. När den är? Ja, det har börjat. Ska aldrig någonsin dö.
Alltså, du är avstängd, du? Alltså, du är i Ryssland. Strand är inte i Ryssland. Nej, han vågar sig inte dit. Antagligen inte eftersom han misslyckades. Hur? Målet var att utplåna hela klubben, men han fick bara dö på Hammers president. Bra. Kajan. Vakna. Inte sova nu, Kajan. Mm. Inte sova nu, du ska hjälpa oss. Var är Strand? Var är Strand? Var är Strand? Det är ingen idé att du skyddar honom. Varför skyddar du honom, Kajan? Mm. Charlotte är död. Din Charlotte är död. De har slaktat henne. Ja. Mm. Så är det. Johnny har slaktat henne. Vill du hjälpa oss nu, kanske? Hon har ett barn. Vänta länge som helst. Ja, men vi är framme om 5 minuter. Vänta nu bara. Ni hinner inte. Han är borta inom 2 minuter. Jag måste gå in. Nej, du får inte. Jag har 20 miljoner här, för fan. Ta dem. Håll händerna där jag ser dem. Ta dem, för fan. Om du låter mig gå nu, så lovar jag att jag aldrig kommer göra dig eller din familj någonting någonsin. Vapnet. Vapnet. Lugn. Lugn, för fan. Försiktigt. Jävligt försiktigt. Jag kan också ta några år i svensk fängelse. När jag kommer ut så är väl Elin tonåring, va? Ute ensam om kvällarna. Och jag är utvilad. Och jävligt arg. Det är ett vidrigt jävla svin. Nå? Посмотри меня в глаза. Vad är det? Ее звали Елена. Мою дочку. Galina, vad är det du håller på med? Jag vill morsa svali Maxim. Чтоб ты знал, пошти му. Lugna ner dig, för fan, vi har ju säkrat honom. Alla, avvakta. Ner! Lugn, för fan. Jag har ju fan 20 miljoner här. Ta dem, för fan. Du har tagit allt ifrån mig. Va? Vad fan, jag har ju pengarna. Lägg ner vapnet! Jag har inget att lära för. Ta dem, för fan. Lägg ner vapnet! Avvakta.
Du vet inte vad som händer. Han är inte värd att du offrar ditt liv. Galina, det här hjälper inte. Du kan inte få din familj tillbaka, Galina. Du får inte. Han är inte värd det. Förlåt mig. Men jag måste göra det här. Se mig i ögonen. Johnny Strand är död. Jag förstår att ni var rädda, men ni... Nu är det över, eller? Nils är död. Ella har inte pratat sedan den här kvällen. Jag kan inte jobba. Ingen av oss sover. Det är inte över. Jag har precis börjat. Som jag hör.